Så, tjena alla kära, goda, rara tittare. Äntligen är det dags för en video igen. Äntligen är det dags för fiska igen. Det var ett tag sedan sist. Jag hoppas ni haft en bra semester. Från skola, jobb, whatever. Det har jag. Mycket fiske. Ingenting filmat nästan. Men nu är det tillbaka till rutinerna igen. Så nu blir det mycket fiske, mycket filma. Och mycket stor fisk överlag, hoppas jag. Idag blir det flytringsfiske. Vi ska jaga de stora abborrarna. Som ni kanske har förstått är lite min nisch. Mycket abborre på den här kanalen. Men de är så jäkla roliga och fina. Och allting. Vi ska fiska i en erkänt svår sjö. Jag har varit här några gånger tidigare. Kryllar av gädda. Finns även stor, riktigt stora abborre. Men det är inte så ofta de visar sig. Men vi ska nog kunna lura upp dem, hoppas jag. Jag har ett 10-12 beten med mig. Jag har inget spö. Det är klart jag har ett spö. Jag har inget ekolod. Men jag vet ungefär var stockar och stenar ligger. Så att, det ska bli spännande. Vi kör! Och vad ni än gör, kära människor. Kissa innan. Det blir så blött i vadarbyxorna annars. Då var vi på väg ut. Och som jag nämnde så har jag inget ekolod. Så jag kommer behöva loda med jiggarna. Eller med jiggen som jag kör med. Nu har jag slängt på en... vad heter de? Aspjigger kanske? Sån här spinnare? Bakom mig. Nej, jag ska visa. Jag är så jäkla dålig på att förklara. Alltså. Tänkte jag kasta lite medans jag paddlar fram. Så ser den ut. Den heter väl Aspjigger eller något sånt där. Ska ni prova på flytringsfiske? Jag har suttit i en flytring två gånger tidigare. Ena gången, eller det är ointressant, men två gånger tidigare. Man behöver vara en halv atlet alltså. Senast jag körde nu, jag skaffade den här nyligen. Så var jag ute och testade i 2 timmar. Jag hade sån träningsverk alltså. Det är inte sant, jag är ändå van att träna en del. Spöet ska åka i. Då ska vi se vad vi ska börja med. Ska vi köra en? De här har ju gått så bra det senaste. Tog en 48 cm körde de på den och en 44. Runt 1400-1500 gram vägde de. Jag hade glömt vågen men som, ja. Har inget PB så... Det gör inte så mycket, men det hade varit kul att veta vad de skulle väga. Men jag tror vi börjar med en flätnos mini. De går att köpa på borrbutiken bland annat. Så kommer jag slänga på en 20 gram skalle på den. Försöka vända mig om. Det är 40-11 fickor på den här flytringen, så jag ska försöka hitta dem. Jag vet inte vad jag har gjort av dem riktigt. Där då. Där låg den. Jag kör ju helst med storlek 3-0. På krokar nästan oavsett hur stor jiggen är. Ja, till abborrfiske då. Det möjliggör bättre rörelse. Försöker jag sätta den så högt upp det går. Jiggen. Ja, där någonstans kanske.
Får man in ett finger där typ, brukar det vara bra. Byte av bete eller färg eller jigg eller något. Ska se om vi kan hitta. Det är väldigt frifullt det här alltså. Har ni inte provat det här så gör det. Vi måste ju prova den som har gått så bra hittills. Eller det senaste. Alltså så här, prova det här. Det är perfekt med flytring om ni, alltså om ni bor nära eller ska fiska nära eller fiska i tjärn eller skogssjöar som där det inte finns ramper eller det är helt otillgängligt för båt. De kan innehålla sådana monster så att det inte är sant alltså. Det är ingen som vet för att det är ingen som fiskar där. Så ja, på så sätt är det bra. Flytring eller kajak för den delen. Börjar blåsa på riktigt bra här. Så skönt. Där satt han. Åh, det är en fin jävla borre. Åh, jävlar. För det var en borre, va? Eller, nej, det måste vara en gädda det här. Jag tyckte han så röda fenor. Nej, fucking hell. Där satt han! Fan, han... Oj! Oj! Ja, har ni sett? Jävlar vad han drog! Titta! Titta vad fint! Nej, han sitter kvar. Han satt sig lite annorlunda här. Ja, den var fin. Riktigt fin. 47 centimeter vägen. Eller vad är den lång? Nu ska jag faktiskt göra så här. Oj. Låt den ligga i vattnet lite. Så, ska se vad han väger då. Jag gör så här. Åh, där har vi... Jag vet inte om ni ser. Där. En 49. Så hoven väger 300 gram. Så. 47 centimeter, 1190 gram. Det är väl godkänt. En godkänd första fisk. Släpper vi tillbaka den. Stacken. Yes! Det är gött. Bra start. Måste man väl säga. Men vi kör på. Det finns säkert större. Återigen. På Piggyshad. Shakerbait. Herregud. Fy fan vad den har fiskat bra det senaste. Sjukt. Kör vi. Ja, roligt med den där för fan vad stark han var. Jag tänkte först när han kom upp i ytan där, fan det är en gädda, men sen röda fenor, trodde det var en borre. Sen var han ju så stark. Då trodde jag gädda igen. Jag har ju sällan rätt när jag gissar så där, så att ja. Har lite betesfisk som sprätter 10 meter framför mig i ytan där. Det är alltid en god idé att fiska i det stimmet eller under. Det, alltså är de där så är rovfiskarna garanterat i närheten. Jag har fått många
fiskar det senaste när jag fiskat lite i... Eller jag har känt att jag varit i gräset. Och så rycker jag till bara stenhårt och sen tar två, tre vevtag. Och så fort man stannar, pang, säger det. Så tänker jag att fan, det måste man kunna göra, de där rycken, stenhårda rycken. Det är bara att göra oavsett om det är gräs eller inte. Nu, nej. Blir det Texas-tackel med en liten kräfta från Savage Gear. Är kräftan, om jag inte missminner mig. Jag har bytt ställe nu och hade sånt jävla monsterhugg nyss, men fy fan, han ville inte fastna. Snälla, hugg igen då. Hugg igen då. Jag ska visa, det här är ett handgjort bete som jag fick från borrebutiken. Jag tror han heter Linus Andersson. Linus heter han i alla fall. Han som gör de här. De kommer snart, det här borde jag veta. Om de finns eller så kommer de snart till borrbutiken. Så håll utkik där. Det ser riktigt mumsiga ut. Ja, det äter jag en lätt. Nu har jag bara två stycken så att jag vill gärna kvar. Hade jag huggit igen och tappat, jag fattar inte. Fan är det frågan om? Ja, nu har jag bommat två fina. Varav den ena kan... Eller det känns som en gädda. Men man vet aldrig. Han stod ju i skuggsidan. Och tyckte jag hörde något... ett gnissel på tänderna mot linan där, men det behöver inte ha varit så heller. Men jag tror det känns bättre att tänka så. Så jag har inte missat en stor borre i alla fall. Men som sagt, två bommade och den ena var garanterat en borre. Har inte jättelång tid kvar nu. Så mycket nu. Det är synd att comebacken efter min lilla frånvaro på en månad bara verkar leverera en fisk. Satan. Vad är det för något? Det är en liten gädda. Ja. Oj då. Hej då. Ja, gädda får man alltid i det här, i den här sjön. Så, medans jag paddlar hem, för det blir tyvärr inte roligare än så här, så det kommer vara lite grundare. Kastar under tiden, kastar bakåt liksom. Vi får se om vi kanske kan få någon avslutningsfisk.
Oh, nej! Nej, det sätta. Jag var inte alls beredd på det. Nej, fy fan vad tråkigt. Nej, jag har bommat. Nu har jag bommat fisk som... Vad fan är det då? Jag vet inte vad det är med mig. Det var tråkigt. Så, då var jag hemkommen. Jag får stå här i min lada där det finns lite ljus för det blev alldeles för mörkt där ute. Det blev ett helt okej pass. Eller ja, egentligen inte eftersom det inte blev någon fisk. 3 bomhugg. En ganska bra fisk. Som en bra fisk räddar oftast upp hela dagen. Men det hade varit roligt att visa er lite mer fisk. Men så här är det ibland. Alltså, många gånger åker man ut och det blir totala bompass. Och så är det för alla. Så tro inget annat. Men det var roligt ändå. Det var kul att komma ut med flytringen. Jag har inte alls fiskat så mycket med den som sagt. Jag tror att de här bomhuggen har att göra med att jag är rätt kass. Jag har dålig teknik eller något. För det blir man sitter där och man gör mothugg med handleden nästan. Istället för att ta... att det blir liksom med hela kroppen som jag tror jag gör annars. Jag vet inte, jag har inte funderat på det faktiskt. Men jag tror det var lite mesiga mothugg. Och det får jag bli bättre på helt enkelt. Men hur som helst, gillar ni videon ändå? Trots att det var lite dåligt med fisk. Det var ju trots allt en stor. Så klicka like. Glöm inte det. Glöm inte prenumerera. Lämna något i kommentarsfältet. Så ska jag gå in och planera inför nästa fisketur. Jag kan säga att snart så kommer det bli ett gäddpass på Vänern också. Så, och det ser jag mycket fram emot. Men det får inte blåsa för mycket om jag ska köra i den här båten. 4-5 max tror jag. Jag tror inte de pallar mer. Men hur som helst. Ha det så bra så länge. Skitfiske på er. Vi ses nästa gång. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar någonting. Ha det bra. Aj.